ABB säljer AI-divisionen Robotics. Verisure går till börsen. Rapport från Dustin. Svensk inflation lättar något och guldet är nu över den magiska gränsen $4,000. Varmt välkomna till Börsfrukost. Idag är det onsdag den 8 oktober. Jag heter Anna Stjernqvist och med mig har jag Elinor Bäcket. Nu står det alltså klart att ABB säljer divisionen Robotics till japanska Softbank. Hur tolkar du det här, Elinor? Ja, den här avknoppningen var ju väntad. Det som inte var väntat var att det skulle bli en försäljning, utan man hade ju trott att det skulle komma till börsen. Så lite tråkigt för oss börsintresserade, för det hade varit kul, för det hade ju potentiellt kunnat hamna här i Stockholm och det hade varit roligt. Men för de som äger ABB är det svårt att vara missnöjd. Man får betalt 2 gånger omsättningen och nästan 2 gånger rörelsevinsten. Ja, en prislapp på motsvarande 50 miljarder kronor alltså. Vi ser hur det här tas emot vid öppning. Då får vi också äran att ta emot Verisures notering och klockringning. Alltså, hur tänker du om den här noteringen, största på väldigt länge, eller hur? Ja, precis. Det är det, och det blir väl ett börsvärde kring 150 miljarder kronor. Det noteras i euro, vilket är lite speciellt, och man har då satt kursen på 13,25. Det är så som vår kollega Martin Blomgren skriver. Han skrev teckna Verisure, och vad får man då? Jo, man får väldigt stark tillväxt, årlig tillväxt senaste 10 åren, 2-siffrig, men också en hög lönsamhet. Så frågan är, kommer den här tillväxten kunna fortsätta kommande år? Men allting tyder på, om inte annat sentimentet och all uppmärksamhet kring det här, att det kommer bli en lyckad notering och dessutom övertecknat flera gånger om. Ja, väldigt kul att se reaktionerna på det vid 9. Vi återkommer till det. Men innan lite fokus på natten och morgonens nyheter. Politisk oro fortsätter prägla marknaderna. Och guldet har som sagt passerat den magiska gränsen på $4,000 per uns. Inga nya nyheter kring budgetförhandlingar i vare sig Frankrike eller USA. Axfoods konkurrent ICA-gruppen redovisar sjunkande lönsamhet i sina delårssiffror. Bland annat på grund av sänkta priser. Och på tal om det så har vi fått svensk inflation, KPIF, rensat för energi. Det lättade något från 3,1 eller tvärtom, från 3,2 till 3,1% i årstakt enligt snabbmåttet då från SEB. Vi har också en intervju med Jens Magnusson om det här på SEB på sajt. Hur tänker du om det här? Det låter ju som positiva besked för flera. Ja, sjunkande inflation är såklart goda nyheter. Vi har redan sett en något oväntad räntesänkning, men allt annat lika så ska det här vara positivt för en pressad fastighetssektor och såklart goda nyheter för Riksbanken. Ja, och sen så har vi fått en av 3 stora rapporter den här veckan. Visserligen lite tråkigt kvartal från IT-försäljaren, återförsäljaren Dustin, eller hur? Hur tänker du om den rapporten? Ja, men precis. Dustin som ju varit oerhört pressad under lång tid. Man lyckas ändå leverera en rapport som är något bättre än väntat. Man har ett organisk tillväxt. Till exempel, och man ser väl att vissa av de här sparprogrammen ändå gör lite gott. Det är dock fortsatt dåligt kassaflöde och skulden på 4,3 nettoskulden 4,3 gånger ebitda är ju väldigt hög, och det är som Peter Hedlund säger, som följer Dustin nära, ett fall framåt, men kanske ändå inte något som lockar. Jag tror att man hade velat se lite mer tecken på vändning från Dustin, och även om den har gått väldigt dåligt, jag tror den är 77% på ett år, så har ändå aktien stigit inför den här rapporten. Så det ska bli spännande att se vad som händer i börsöppning. Och visst ska vi gå över till Verisure nu? Verkligen, det ska vi. Klockan börjar närma sig 9, börsöppning, och vi har Jonas Malmborg på plats där för att följa Verisures börsdebut om bara några sekunder. Ja, hallå där.
Vi står här på Nasdaq, Stockholmsbörsen i Frihamnen. Där Austin Lally, vd för Verisure, precis ringde i klockan. Och det är rena rama halleluja-stämningen här. Finansmarknadsminister Niklas Wykman är här. Börschefen Adam Kostial är såklart här. Och kader av rödklädda Verisure-medarbetare här. Och det är svårt att inte dras med av entusiasmen när handeln i Verisures aktie precis just nu sätter igång den största börsintroduktionen i Sverige sedan 2022, om inte större än Volvo Cars. Ni ser det här, entusiasmen. Vi återkommer från... Ja, förlåt. Fortsätt, ni återkommer senare idag, eller hur? Ja, exakt. Jag kommer att intervjua Austin Lally, vd för Verisure, senare här under förmiddagen när han får lite lugnare program. Så håll utkik på efn.se efter det. Ja. Stort tack Jonas, härligt att få ta del av den entusiasmen på plats där på Nasdaq. Elinor, hur ser det ut här då för Verisure i öppning? Ja, vad jag kan se så handlas det nu kring 14,90 då. Så ja, lyckat so far får man väl säga. Verkligen. Vi ska också ta och titta till ABB såklart. Upp 2,5%. Även Dustin lyfter på rapporten nära 4,5%. Expri Pharma ser ut att rasa 54%. Ja, precis. Där var det en paus i ett FDA-godkännande som tillkännagavs i morse. Så riktigt dåliga nyheter för Expri Pharma då. Och i övrigt inga större reaktioner vad jag kan se på de här inflationssiffrorna. Ganska försiktig öppning på Stockholmsbörsen. Precis. Jag kan däremot se att Adnode som tillkännagav ett stort kanadensiskt förvärv, 850 miljoner kronor, är upp nästan 10%. Ja, inga annars stora reaktioner som sagt på de här inflationssiffrorna. Små nedgångar för fastigheter vad jag kan se idag. Du har ju skrivit om ett bolag som du tror på i fjärde kvartalet, eller hur? Ett fastighetsbolag. Ja, men precis. Wallenstam. Och det ska bli intressant. Det är från vår analysredaktionens topp 12. Det har inte gått så bra. Den har gått i linje med fastighetsindex, vilket är då rätt uselt. Men på fredag kommer Atrium Ljungberg och Platser. Och vi ser som sagt, räntorna går ner, vi har sjunkande inflation. Får vi bättre siffror när det kommer till vakanser till exempel, så är det här ändå en sektor att hålla koll på. Men det jag vill bland annat också nämna, det var att Invisio, som ju, jag har en köpanalys på, kom med en vinstvarning igår och jag ser att de de handlas kring nollan idag. Den initiala reaktionen på den här vinstvarningen, det handlade om försenade leveranser, eller uppskjutna leveranser ska tilläggas, var en tvåsiffrig nedgång men som sen hämtade sig. Och det är väl då typiskt den här slagigheten som finns eftersom att man är leverantörer till försvarsindustrin. Men det håller vi fortsatt koll på och jag fortsätter noterar att det var en av få vinstvarningar som jag fått från svenska bolag den här perioden. Styrketecken, kanske. Det får man väl säga att det är, helt klart. Ja, och väldigt kul med Verisures notering. Missa inte den vd-intervjun här senare under morgonen. Innan vi rundar så kan jag också nämna att vi får Fed-protokoll klockan 9 ikväll med detaljer kring hur Fed resonerade vid sitt senaste räntemöte. Missa inte heller Börslunch 11.45 som idag gästas av Martin Nilsson på Handelsbanken och Fredrik Varg på SEB.